Kära tittare och lyssnare, KK är här tillbaka. Står här med vår cheftränare Thomas Kempe. Välkommen Thomas. Tackar, tackar. Två poäng går, seger på straffar. Vad heter det? Jag blev lite överraskad. Nybo kom ju verkligen ut som om det vore en, nästan en playoff-match. Håller du med mig? Ja, absolut. De var helt taggade och gör det ju riktigt, gör en riktigt bra start på matchen då. Det gör de, absolut. Ja, sen vi arbetar oss in. Jag tycker det är inte något snack om att vi är det mer spelskickliga laget. Men de går ju på vilja, stenhåll vilja hela matchen. De vill inte vika ner, så det märks ju. Nej, jag tycker ändå vi kontrollerar matchen bra efter från timeouten och framåt. Och andra perioden gör vi det riktigt bra. Kunde gjort något mer mål där med. Så att, ja, där radades chansen upp. Ja, det gjorde det. Nu gjorde det både Fimpen och Sibäck och några till hade ju bra lägen. Då, så att, men ja, sen är det ju, gör de ju, kvitterar de ju i sitt powerplay i sista perioden. Annars så är det ju, har vi ganska bra kontroll tycker jag. Ja, det var ju så hela tiden. Mm. Det kändes som att matchen, vi hade matchen i vår hand. Men nu blev det två poäng. Och det viktigaste är väl, tycker jag, är så att man, just den mentala biten, att man får vinna en straffläggning. Att man avgår med segern då när man liksom har fört matchen. Ja, absolut, absolut. Det är ju när de kvitterar på slutet så är det ju viktigt att kunna komma tillbaka och ändå få med sig en extra pinne. Då. Absolut. Du Thomas, nu väntar ju Helsingborg. Det är bara tre matcher kvar här på hösten och vi är klara och allting. Mm. Hur tänker du resonera? Du hade resonerat att vi ska pröva något nytt eller förstår du vad jag menar? Eller låta någon kille som inte har spelat någonting eller hur fungerar det? Nej, men vi tar alltid ut laget för att vinna matchen. Då. Så är det. Sen är det väl kanske träningen emellan matcher och så här som är lite annorlunda då kanske. Men vi går på tre poäng. Ja, absolut, finns inget annat. Nej, och vi kan vänta oss ett lag med full inställning så vi hoppas på. Precis, absolut. Jag önskar dig och laget stort lycka till. Tackar. Glöm inte, you never walk alone. Det är vi som är KK.